Jag ska skriva som en tio logaritm. Talet minus sju. Här då. Så här ska det stå lg någonting. Så här ska det stå ett tal. som Om jag tar logaritmen på det talet så ska jag alltså få exponenten till basen 10. Som ger det här talet som jag tagit logaritmen på. Så Det enklaste det är att bara skriva 10 upphöjt till minus sju. För då har jag ju ett tal som har basen 10 och exponenten minus 7. Så när jag tar lg på det, då, logaritmen på det talet så söker jag alltså den här exponenten och det är ju då minus 7.